Okej, nästa eller sista i den här serien i alla fall. Förenkla uttrycket. Värdet av uttrycket y är lika med roten ur 2x. Så det är med roten ur y plus 3 ska bli ett tal. Välj själv värden på x och y så att. Vi tar a nu då. X ska vara större än 1. Så om jag väljer 2, då har jag y är lika med roten ur 2 multiplicerat med 2. Alltså större än 1 ju. Och y skulle vara större än 0. Så om jag väljer 1 då, plus 3. Så har jag roten ur 4. Så det här med roten ur 4, så får jag 0. Och det är ju heltal. Så vad valde jag? Jag valde x som är 2. Och valde jag y som är 1. Och det är ju, tog hänsyn på kravet då. Ska vi ta ett annat exempel? Till exempel, x kanske är 8 till exempel. Och, nej, x är 8. X är lika med 8 till exempel. Och y är lika med 6 till exempel. Ska vi titta om det går. Y är lika med roten ur 2, multiplicerat med 8. Så tar vi roten ur 6 är därmed 3. Så har vi roten ur 16. Så tar vi roten ur 9. Då har vi 4, så tar vi 3. Då har vi 1. Det är också heltal. Så det går bra, det funkar. Så vi tittar på b. B ska vara mindre än 1. Så har vi y är lika med, jag ska prova att x är mindre än 1, så x är lika med 0. Det är ju mindre än 1. Och y är mindre än 0. Det ska vara heltal. Och det måste vara y är lika med negativ 3 då. Så har jag roten ur 2 multiplicerat med 0, det är ju x. Så tar jag med roten ur negativ 3 är därmed 3. Det är 0. Och det här är också 0. Så har jag 0. Det är också heltal. Då är det okej. I b är lite lurig, därför jag kan inte ha negativa tal under roten ur tecken. Så till exempel jag säger att y är lika med x, inte y. X först. X är lika med negativ 2 till exempel. Och y är lika med negativ 7 till exempel. Så har jag y är lika med roten ur 2 multiplicerat med negativ 2. Subtraherar med. Om ni ser att jag skriver negativa tal hela tiden i parentes. Det är bra att ha den i tankarna. Så att ni blir inte förvirrad. Därför om ni gör inte det så att man tänker att det är kanske 2 minus 2. Okej. Så har vi negativ 7 är därmed 3. Så får vi negativ 4 där. Och sen negativ 4 där också. Så man tänker så här. Ja men det går väl bra. Nej, det gör väl inte. Därför då får ni inte reella tal där. Prova och knappa in den i eran miniräknare. Det här är fel. Ni kan inte ha negativa tal under roten ur tecken. Okej. Och vad ni kan göra är att ni kan göra också att y är lika med roten ur 1. Så tar jag med roten ur 1 också. Det går bra att göra. Vad blir det x då? Så att det blir en här. Så har vi x är lika med. Så det blir 2 multiplicerat med någonting. Så blir 1 så har vi en halv. Och sen har vi y. Då blir det negativ 2 då. Ska vi se om det funkar. Då har vi roten ur 2 multiplicerat med en halv. Subtraherar med roten ur
negative 2 aderamad 3. Så har vi n då, roten ur n, så tar vi roten ur n, 1 menar det. Det blir en 0 också. Men det funkar. Det är lite mer begränsat om man säger så.